Och det verkar vara ett vanligt fel det här med att de här bilderna blir trögväxlade. Och det verkar vara själva växeltornet, att det sitter en glidbussning där i som blir utnött, och det gör att det är svårt att föra spaken i sidled. Och i vissa fall verkar det också vara även framåt och bakåt, och i det här fallet också även backen.